Sirius TV presenteras av Relita. Seger i den fjärde kvalmatchen, 3-2. Ilja Gratchev, hur känns det här? Det känns otroligt bra. Det är extremt starkt att vända på den här matchbilden. Och nu blir det som det blir lite grann i slutet, att de börjar lyfta in bollar och vi gör det rent rätt bra. Så det var en strong vinst var det. Mm. Alltså i början av matchen ser det ut som att ni ska ta det här och sen så vänder det. Vad händer där liksom? Ja, det går fort i bandy. Det är bara några minuter så kan bara man vända på en matchbild. Bara så där lätt. Men vi är oerhört konsekventa och lugna med bollen. Och det kändes som att vi hade matchen i våra händer, egna händer. Mm. Spelar ni som ni sa att ni skulle spela? Ja, det tycker vi. Vi går ifrån det lite grann från och till, men det, i helheten så känns det som att vi är stronga. Det är vi. På vilket sätt går ni ifrån ibland? Ja, vi kanske tajmar lite fel. Passningarna sitter inte på klubban, men det, i helhet så känns det ändå rätt bra faktiskt. Mm. Kan du berätta om ditt mål? Ja, det kommer väl lite smygande på kanten när Adam skjuter från... Jag tror det är lite utanför straffområdet, så kommer jag på en retur som går direkt. Men jag bara slår in den, så det kändes riktigt skönt. Mm. Tar ni med den här känslan till lördagen när möter Gripen? Ja, men absolut. Och nu känns det som att vi har det i egna händer. Och det ska bli kul att spela en sån match. Jag hoppas vi på 2 poäng där också. Tack så mycket. Det hoppas jag. Tack.